Den genrepar med fem penthouse. Dags för första avdelningen på Grand Slam. Mattias och Eskil. Tack för det, Kajsa. Nu drar vi igång den här elitloppshelgen på allvar. Stryker nummer 11, Hunting Widow, 12 Heartbeat Julie. Storfavoriten från innerspår, öppnar snabbt. Två Heavenly May har ingen chans. Nej, hon var väldigt snabb. Visar prov på fin explosivitet bakom startbilen och upplever den hur enkelt som helst. Nummer 1, Diva Ek, som har övertygat ordentligt i de senaste starterna förra året och i årsdebuten på Neapel senast lika så då. Leder ut på den första bort till långsidan. Han har Nio Jade Sisu i ryggen. Det är spännande att Konrad Lugauer lyckades följa med där och få den positionen. Ja, det var bra gjort. För det är inte alltid rätt att vara med från bakspår, men röstar på ett bra sätt. Konrad Lugauer och nu tror att Jade Sisu kommer att få chansen till slut att ta en framskjuten placering. Första 500 meterna efter 10,5 på väg fram då i tredje via tredje ner i andra spår strax. Nummer 5 Penthouse tillsammans med Clément du Valdestin, som faktiskt har bra kännedom om Sverige och svensk travsport också. Jobbade en sommar hos just Stefan Melander som tränar Penthouse för något år sedan. Och gillar nog Sverige med allt vad det innebär. Ja, det är det. Men nu ser vi på favoritledningen. Drogat ner på tempot ordentligt. Det kunde första 100 meter ut att han körde någonting. Varva på 13,7 och med tanke på förutsättningarna så är det walk in the park. Ja, 13,7 är väldigt lågt tempo för den typen av häst, den här typen av lopp den här helgen. 6 Luxury River sitter i andra par utvändigt. 10 Caradia, 3 på innen. 4 på innen, nummer 2 Heavenly May som utvändigt om sig har Olli Koivonen. Nej, förlåt, jag har han inte. Nummer 4 Happy Go Pepper, Rickard Skoglund sitter i tredje par utvändigt, ingenting annat. 3 Over My Shoulder finns som 4 utvändigt där bakom Olli Koivonen med nummer 7 Fortune Wheel Garden. När man är mitt på den bortre långsidan, då är Luxury River nummer 6 på gång. Ja, fortfarande inget tempo på loppet och vi ser att han har mycket att åka med Alessandro Gocciolore bakom favoriten. Ja, första 1500 meterna, 14,2. Nummer 1 Diva Ek leder med 400 meter kvar och nu kommer det att gå undan värre hela vägen in. Nummer 9 Jade Sisu finns i ryggen, har krafter kvar men ingen lucka just nu. 6 Luxury River täpper till där naturligtvis, men nu går det mördande fort istället. Eller gör det? Om man tittar på klockan går inte speciellt kvar. Han har inte kört den. Men då kommer gå till att sticka undan, så att nu går det undan värre. Står mellan två hästar, 1 Diva Ek och 9 Jade Sisu. 1 Diva Ek har fått marschorder och nu går det i 0-7 tempo istället. Då är det svårt att ta ens en längd för nummer 9 Jade Sisu. Favoriten kommer att inleda nummer 1 Diva Ek. Ja, jättefin insats. Höll upp ledningen utan något som helst bekymmer.